Ja, det är inte bara jag som har skrivit talena, tog att skrivaren som är reisen att skriva. Jag vet inte om skrivaren har skrivit talena vid hand eller vid tältet, men det kan nästan det samma. Det är jag som ska halta talena. Alltså jag menar inte bara att halta ui talena, vi haltar ui talena nu, vid handen, men det ska halta talena vid munnen. Flagge, som vi snackar om, i självande förska flagge, som heter märke. Onker heter ganska att det är märkligt, att det är för att ha som märke. Men, eftersom det är Ólavsøkan, men, jag menar, eftersom man är lögmaver, så kan jag säga av. Det som jag vill säga, Etla som skrivaren som vill säga att jag ska säga och det är Ólavsøkan. Jag skulle ha sagt i kväll,
Du nu det kväll. Och Ólavsøkan det Sinne alla hjärtan